Chile förlust här i Frölunda Borg och underläge 2-1 i matcher. Hur skulle du summera kvällens fight? Ja, det är väl som vi har sagt innan den här serien startade. Det kommer vara jämnt. Nu står det 2-1 i matcher. Nu är det för oss bara att vända tillbaka hemma på onsdag blir det övermorgon. Så att, nej, det är tufft, det är klart det är surt. Vi har läge att avgöra slutet när det står 3-2 och sen lyckas vi inte få in den i öppet mål. Så det känns extra surt att tappa det. Ja, för vi dominerar ju ganska rejält i andra perioden och får utdelning där i tredje också. Sen så kommer Frölunda tillbaka. Vad var det som ställde till det där i slutet skulle du säga? Ja, ett av målet är väl en missbedömning av en studspuck och sen blir det som det blir där. De får 3-2 så får de lite hugg på det. De tar ut målvakten, då är det alltid vanskligt, men det är ju både för dem och för oss. De vill ju pressa, vi vill försvara oss. Där har vi läge att göra ett mål, men vi gör inte det. Men egentligen tycker jag att vi har tillräckligt många bra lägen under matchen, även så i förlängningen, att kunna sätta någon puck och avgöra. Så att den enskilda prestationen och målen i slutet, ja, det är klart att det svider nu, men vi har också chans att sätta puckar. Jag vet, en lite grinig och fysisk match också. Ja, det börjar bli det nu när det går in i de här matcherna och när det är så jämnt. Så 1-1 inför den här, nu 2-1, så det kommer säkert vara liknande på onsdag. Nu vänder serien hem till Stockholm igen. Vad ska vi ta med oss från de här två fighterna i Göteborg? Nej, men det är ju anfallsspelet, det är våga liksom vara så offensiva som vi bara kan och sen ta vara på våra chanser och sen spela lika snålt som vi trots allt ändå gör över tre matcher, så sätt. Så att, nej, men det gäller bara att fortsätta.